Hej allesammans, jag hoppas att ni har det bra. Lantmäteriets utbildningssatsning är en viktig del för att vi ska nå en digitaliserad samhällsbyggnadsprocess och en digitalisering av offentlig sektor. Och det är ju en allt mer komplex värld som vi har att förhålla oss till, och det gör också att samhällsbyggnadsprocesserna blir allt mer komplexa. Och det kan ju göra att det är svårt att få tillgång till den information man behöver för att kunna genomföra bra och effektiva och målinriktade beslut. Men då är digitaliseringen ett viktigt verktyg för att vi alla ska kunna få tillgång till det material och den information som vi behöver. Och inte minst för att vi ska nå de långsiktiga målen om att bygga ett hållbart samhälle och för att nå våra klimatmål, så vet vi att det kommer ställa krav på att vi har tillgång till bra och lättillgänglig information för att kunna minska vår klimat- och miljöpåverkan. Jag tror att ni alla känner igen er i den frustrationen som man kan känna när man behöver information snabbt och när man inte har den lättillgänglig. Och där är jag helt övertygad om att digitaliseringen kommer att vara ett väldigt viktigt verktyg för att kapa kostnader och effektivisera i våra samhällsbyggnadsprocesser framåt. Så att jag vill tacka er alla för att ni är med här, och hoppas att vi alla nu kan med utbildningen i ryggen våga ta steget in i det digitala.